Hej Hanna, det här är till dig och även till andra som kanske vill höra. Det är jättesvårt det här när unga dör eller blir dödade och hur det ser ut i samhället idag. Och jag tycker i första hand det är en politikerfråga. Beslutsfattare på myndigheter, polis, rättssystem och socialtjänst, skolor, föräldraansvaret, absolut är det nummer ett. Men många av de som begår de här brotten, de har antingen väldigt dåliga förebilder. Ofta är det då papporna som har brustit, försvunnit i deras liv. Och jag är tacksam för att min pappa är polis, eller före detta polis. Så att han var alltid väldigt tydlig med var gränserna går. För vad man får göra och inte göra. Jag var själv väldigt bråkig, obstinat. Jag gick i obsklass och blev relegerad efter ett par veckor. Jag slogs från första dagen. Det är tufft att vara ung, det är tufft att växa upp, speciellt om man har det tufft hemma, som många av de här ungdomarna har. Men man får aldrig göra björntjänster. Det görs alldeles för mycket björntjänster idag och istället för att de får konsekvenser då finns en handlingsplan tidigt och tydligt. Ramar med kramar, som jag brukar säga. Är jätteviktigt för att själv orka med. Jag är troende. Jag tror på Jesus, ber till Gud. Jag kan gå in i en kyrka, känna lugnet, friden. Jag ber också mycket. Innan jag gick in till de intagna på anstalterna så bad jag om hjälp och att jag ska kunna vara ett verktyg när jag går in där. Jag har en fantastisk handledare också. Det är jätteviktigt tycker jag att man har ett stöd ifrån andra professionella. Och tala fakta, inte ha någon överdriven tro på att någonting ska lösa sig bara genom att jag är god och snäll. Att vara god och snäll kan betyda att man också är väldigt hård och bestämd och sätter upp tydliga regler. Och det gäller även att sätta upp regler mot mig själv så att jag inte själv hamnar i det här läget som jag har varit ibland. Att jag går in och tar en roll som hjälparen och ska vara den där snälla och så blir jag glad. När jag var med de intagna så bad jag dem klappa sig själva på axeln, bli glada, stolta över sig själva, ändra på sig här och nu. Och det tror jag på. Det finns inga genvägar. Och som sagt var, låt känslorna komma. Se till att du har människor som du känner förtroende för och litar på i din närhet. Och finns psykologer, finns präster och finn din väg och din tro och det som känns rätt för dig. Det tror jag är det viktigaste. Jag har funnit min väg. Jag tycker jättemycket om att vara med hundar eller katter, djur överhuvudtaget. Och naturen är jättebra läkemedel. Att bara gå ut och gå. Kanske, ja, då låta tårar komma, känslor komma. Utan att vare sig döma någon annan eller sig själv. Det är ett naturligt tillstånd som vi ofta tränger bort. Många försöker tränga bort genom medicinering, självmedicinering på olika sätt. Jag har sett det så många gånger. För att hjälpa de här ungdomarna genom det jobb eller där du står och var du befinner dig, så verka för det där. Det är också ett sätt att göra någonting istället för att bli passiv och känna sig handlingsförlamad. Och jag vill avsluta med att ta hand om dig och lycka till med det arbete som du gör. Jag befinner mig i Argentina nu tillsammans med min handledare Veronica som jag har som mitt stora stöd. Och vi tittar på nya möjligheter istället för att kunna hjälpa många fler. Och det handlar ju väldigt mycket om att nå fram opinionsmässigt sett politiker och till beslutsfattare.